Vi ska ta en och en av den här nu då. Vi får se om vi klarar oss. Jojobra använder jag som ni vet redan kanske. Så vi får se om det går. Bestäm ekvationen för en linje genom origo och punkten. För de som fortfarande har konstigt känsla med den här så går jag inom det enklaste. Okej, så tittar vi. Egentligen, man kan bara dividera 3 dividerat med 1 så får man 3 redan. Alltså negativ 12 dividerat med 3 så har man negativ 4. Men vill ni se hur den ser ut så tittar jag på 1 och 3. Så här är jag nu, 1 och 3. Min punkt är här, 1 och 3. Sen skulle jag gå igenom origo. Så tar jag den. Där. Ser ni det? Skulle gå igenom origo. Och varje steg där. Varje steg som ni ser här. Varje steg där till höger. Så går jag upp. 1, 2, 3. Så i A. I A. Nej, förlåt. A. Så har jag K. K som är 3. Så Y är lika med 3x bara. Det går igenom origo så M är 0. B, det är mycket annat. Så ska vi titta. B däremot har tredje, det är lite svårare. B, det är lite svårare. B är 2 och 10. Vi skulle gå igenom origo, så tar vi också gå igenom origo. 2 och 10, där är det min punkt. Då ser ni att varje steg till x så har jag 1, 2, 3, 4, 5. Så min k är 5. Så jag skriver den då här. B. I är lika med 5x. Så förstår ni redan att man kan bara dividera negativ 12 och 3 så får man k. Så i C, i C. Aha, den vill inte. Är lika med negativ 4x. Alltså skillnad av kvoten av negativ 2 och 3. Och här ser ni redan att i måste vara. I kommer att vara negativ 2 dividerat med negativ 1. Det måste vara positiv 2x. Så antingen ni ser den genom grafen. Eller ni kan bara dividera y med x. Så får ni k-värde. Och när ni har fått k-värde, då är det redan som är i den här. Det är svårare om det inte går igenom origo, men den här går igenom origo så det är inte så lika svårt då, om man säger så.